inte trodde jag att det var du som skulle vinna. Även om jag räknade rösterna, gjorde diplomen och skrev ut bilderna. Ah, det var nog min röst som gjorde det. Nej, du vann överlägset. Jag säger du bara. Ja, det var en skillnad. Hade du inte röstat på dig själv, hade du förlorat. Skjut! Nej, det här har vi inte tid med längre. Vi fortsätter vår berättelse istället. Kvällar i Tystberg är inte så ofta nyktra. Men på internatet har vi alkoholförbud. Och de små är inte alltid så glada att inte få följa med. En stor applåd till årets släppraggare Malin Sabel!